Nu är det höst och vi har ställt undan husbilen för vintern i en lada på Öland. Och det luktar så gott av såpa, den är nystädad och fin. Men först innan vi ställde in den så tvättade vi ju bilen. Och där uppstår ju en del frågor. Kan man använda högtryckstvätt på en husbil? Vad ska man ha för avfettning, eller löses alla tätningar runt luckor och sånt upp då, eller hur gör man? Följ med oss så får ni se. Vi brukar alltid tvätta på en anläggning som ligger nära där vi bor i Kalmar. Och där får man inte ha med sig egen avfettning, så vi har köpt en special på plats där som löser organiska saker, typ fasttorkade insekter och sånt. Så det är det vi brukar börja med. Och den här anläggningen, den innehåller ju 7 olika steg om man vill ge bilen vad de kallar för extra kärlek. Men man kan ju bara spola av den, schamponera och spola av den om man vill. Det gör man ju som man tycker efter eget sunt förnuft och hur smutsig bil man har. Efter att det här medlet vi hade i flaskan har fått verka i 5 minuter på alla hårt intorkade insekter i fronten och på sovalkoven, så lägger vi på en alkalisk avfettning på hela bilen. Den är ju inte fett- och oljelösande, så att den löser ju inte tätningar och sånt runt luckor. Det här tvättbåset som vi står i, det är ju speciellt anpassat för lite högre fordon. Så här finns en balkong, en trappa upp, så att man kommer åt och skrubba taket. Det är ju alldeles förnämligt tycker vi. Efter 5 minuter så har avfettningen gjort sitt jobb. Och då kan man ju gå på med högtryckstvätten. Det är viktigt att inte gå för nära. Det är ju inte lika känsligt här framme på förardelen. Det är ju som en vanlig plåtbil. Men man får ju se upp lite sen när man går över på husbilsdelen och tänka lite annorlunda när man använder högtryckstvätten. Vid fönster och luckor börja spruta på mitten och snett ut mot kanterna så att du inte sprutar rakt in mot tätningarna. Med hjälp av avfettningen och sen högtryckstvätten så har vi nu fått bort allt löst sittande smuts och insekter och fågelskit och grus och annat. Så att nu kan vi snart gå på nästa steg. Steg 3 här i vårt fall, det är ju det man egentligen förknippar med tvätta husbil. Och det är ju skumschampot som vi lägger på här. Vi dränker in hela bilen med det för att sen gå på steg 4 som kommer alldeles strax. Man får jobba lite extra för att verkligen få bort alla rester av flugor från sovalkoven. Men det blev riktigt fint måste vi säga. Vi är jättenöjda.
När man har använt det här schampot på vindrutan så får man en liten bonuseffekt i form av att man behöver inte använda vindrutetorkarna så mycket för att regnvattnet och regndropparna de liksom rullar av rutan i pärlor. Det är helt fantastiskt magiskt. Dagtid så är den här anläggningen bemannad med väldigt hjälpsam och kunnig personal och man kan handla bilvårdsgrejer och medel som är godkända att använda i deras anläggning. Och skulle du vara här sena kvällar och nätter och tvätta när det är obemannat så kan du köpa i automaten. Om ni har fina, blanka och repfria plastfönster på husbilen så tvätta dem med egna trasor och medel och gör inte som jag här. Våra rutor de är superrepiga så att det gör inte så stor skillnad om jag drar med den här väl använda borsten. Det ni ser nu det är steg 5, det vill säga skölja av allt skumschampo. Ungefär som när du har tvättat med svamp och hink, att du spolar av bilen. Som en liten extra present till vår fina lilla husbil inför vinteravställningen så sprutade vi på skumvax och sen sköljer jag bilen här med ett speciellt vatten som ger ett fläckfritt resultat. Ganska fantastiskt. Och när vi trodde att vi var helt färdiga så kom vi ju såklart på, som vanligt, att man behöver väl torka av lite vid motorhuv och dörrar vid hytten och så vidare, luckor och annat. Ja, så det tog en stund till, bara att jobba vidare. Ingen rast, ingen ro. Nu har vi mellanlandat på macken och då kommer vi till den eviga följetongen. Vad ska man ha för däckstryck? Vi har ju inte så stora axelbelastningar på våran lilla bil så att vi kör väl kanske lite lägre än många andra. Vi har normalt 4,5 fram och 4,8 bak. Det här var det sista vi gjorde innan vinteravställningen. Har ni tyckt om det ni har sett så skicka gärna en tumme upp och kommentera jättegärna om det är någonting ni undrar eller tycker. Och framförallt prenumerera jättegärna om ni inte redan prenumererar på våran kanal.